Hej Michelle, hej. Jag måste verkligen få tacka för det här med föräldrakontraktet. Vi har det så himla mysigt hemma nu. Ja, men vad roligt. Ja. Vi pratar med varandra, vi sitter inte framför tvn längre. Och vi verkligen längtar efter promenaden hit varje morgon. Ja, mysigt. Om jag säger Katarina Popova. Mm. Vi vet att ni känner varandra väldigt väl. Att ni är vänner. Vi vet också att hon också fanns i lägenheten. Tänk på saken. Mm. Så kan väl du komma förbi mitt kontor senast på torsdag. Martin, chilla, det är lugnt. Tack. Men hur är det med dig? Hur mår du, Fredrik? Jag kommer ihåg den tiden. Du vet, var lekparken. Barnen verkligen älskade julafton. Släpp mig. Jag har slavat 15 år på KSSA. Men har jag fått vara ute på fältet och vara en cool agent för det? Han verkar rätt skum. Jag gillar inte ens kantaren. Va? Det är slämmigt. Hallå, hallå där. Kan jag hjälpa till med något? Jo. Jag undrar om ni har den här. Nej, men det är klart vi inte har sånt här dravel. Det här är ett respektabelt bokbinderi. Och vad gör då polisen för att få stopp på det här? Ja, vi gör så gott vi kan. Men just den här typen av huliganer är lite extra svåra att hålla koll på. Men ja, vi gör så gott vi kan. Jag tycker väl att det Eva sa första gången där med olyckan. Det känner jag att det... Det var ju ingen olycka. Jag är inte redo att ta ett farväl. 15 är fortfarande väldigt ungt. Alltså, du har gott om tid innan du... Gott om tid? Vadå, du var ju 15 när du började. Hej. Jag väntar, jag ska kolla en grej. Du behöver inte låsa, jag kan göra det. Hej, där har du nyckeln. Varsågod. Tack ska du ha. Tack. Just nu kommer vi först och främst försöka hitta Anna. Sedan får vi se om hon får bo hos någon annan tills du kommer på fötter igen. Pappa? Nej men, god morgon! Eller hur? Det var väldigt farligt, vännen. Jag är rädd om dig. Gick det bra? Ja. Jag har inte tid med sånt här. Men jo. Jag har hört att det finns kamouflerade drakägg. Och jag tänker att det kan vara ett sånt. Ja, hörni. Nadine kommer ropa upp de som ska träna med henne. Och ni andra, ja, ni får dras med mig ett tag till. Alltså man skulle kunna... När vi ser hur människor vänder ryggen åt varandra i den stora världen, där ute. Säg något!